Med Hi-Def Creation System får dina teckningar en helt ny dimension. Först målar du som vanligt med de supermjuka och vackra färgpennorna. Sen tar du den speciella gummipennan och jämnar ut färgerna. Nu har du en vacker och personlig teckning med en helt fantastisk klarhet och djup. Hi-Def Creation System finns i butik och på nätet.